Här har vi Sten Sture som vi har längtat efter hela morgonen. Ja, Sten Sture är lite uppstressad, det får man förstå. Det är inte alltid roligt att vara i en tv-studio. Jag vet precis hur det känns första gången. Ja. Hej Bo också, välkommen. Hej. Tack. Ämnet just nu, det handlar om musik och dess lugnande effekter vet vi att den har på oss människor. Men nu finns det de som säger att även katter kan bli lugna. Och vi spelar lite kattmusik för Jennys katt. Eller båda katterna kanske? Ja, det var både Kerstin och Eva-Charlotte. De låg och såg det möjligtvis att slöheten fick dem att reagera lite långsamt. Men så här såg det ut i alla fall. Vi ska alltså se hur Eva-Charlotte och Kerstin reagerar på Rustys ballad som är låten som jag har uppe här. Ja. Det där som slickar i rumpan på den andra var helt oberörd. Det är en kärlekshandling, de tvättade varandra. Ja. Ja, men den första kissen där, var det Eva-Charlotte? Ja, det var Eva-Charlotte. Hon reagerar ju lite. Ja, hon kanske är möjligen lite intelligentare. Men säg inte att jag har sagt det. Till Kerstin eller? Ja, nej. Precis. Men är det här vetenskapligt att det finns vissa saker som katter reagerar på? Ja, faktiskt så finns det en nyligen publicerad studie när man jämfört musik anpassad för katter med musik anpassad för människor. Så har man sett vad uppskattar då katter allra mest. Och de har haft paratest, en högtalare med kattmusik och en högtalare med människomusik. Så har man sett hur katter reagerar. Nu såg man på din katt där att den som var mest förskräckt så där och tänkte, vad är det här? Men de har sett att katter tittar på deras beteende och sett att de har sökt sig till kattmusikhögtalaren och hört det här ljudet som är speciellt anpassat och faktiskt börjat spinna till slut och visat på, inte bara spinnande utan även liksom med små ögon och liksom visat och njutit av musiken. Vi spelar upp en liten snutt bara så vi vet vilken typ av musik det handlar om. Sten Sture vill inte alls vara här. Ja, men håll i Sten Sture nu. Testa med musiken då så ska vi se. Sture. Och kattmusik. Ja, fast... Sten Sture är redan för grundstressad för att lyssna, njuta av det här. Han är ju stressad nu, men det verkar ju faktiskt som att han lyssnar lite grann trots stressnivån faktiskt. Hur många poäng? Ja, han slappnar av lite känns det som också. Ja. Ja, det är imponerande om man lyckas få en katt att bli avslappnad i en tv-studio med musik. Det... Jag tror faktiskt att det fungerar. Men tänkte, ska du få komma tillbaka till din matte som står i kulisserna? Ja, jag går iväg. Ja, har man någon glädje av den här kunskapen? Ja, alltså katter... Man kan ju på olika sätt, katter som är oroliga hemma kan man ju lugna på olika sätt. Man kan använda hormoner och så vidare och sätta i vägguttaget som sprider ut hormoner som gör att de är lugna. Men det här att använda musik är ju någonting som är enklare och om det fungerar så är det fantastiskt bra. Och det roliga med den här musiken är att även människor kan lyssna på det. För det finns ju liksom en klassisk musik som ligger bakom så det är inte bara... Alltså även vi, jag har ju lyssnat på det mycket under senaste veckan och jag blir ju alldeles förhäxad. Jag sitter ju nästan och somnar vid datorn. Mina katter är ju äldre, de är ju drygt 15, eller kring 15 år. Och äldre katter är inte lika intresserade av kattmusik som yngre katter. Det är först mellan 1 och 5 år. De... Vad beror det på då? Då var det nog Sten Sture, den yngre. Kan det vara. Ja, vad beror det på? Man anpassar musiken så att det som finns då, det man hörde här i bakgrunden var det här spinnandet hela tiden. Och sen så har du också att frekvensen, man har en högre frekvens i den här musiken än människomusik. Det är 2 oktaver högre. 13 000 eller
1300 hertz kontra 300 hertz som vi lyssnar på. Mm. Och sen så är det mer glidningar i frekvenserna. Så att en katt, när de pratar, så är så det är mer de här glidningarna i frekvens i stycket. Katterna skulle förmodligen gilla Lisa Ekdahl. Om man tittar på Så mycket bättre. Intressant teori. Du får forska lite på det. Ja, vi får ju pröva. Alltså, jag lyssnar ju mycket på musik. Jag jobbar mycket hemma och lyssnar mycket på musik. Mm. Och våra katter, jag ser ju på dem på människomusik också. Vad de går igång på och de är lugna utav. Vad gillar de någonting? Christian Kjellvander gillar de. Lugnt countrymusik, ja, älskar de. Somnar direkt. Bob Dylan. Jag har inte prövat Bob Dylan. Cat Stevens. Jam. Ja, men det är för det vanliga fallet, jag vet inte om du nämnde det, man använder såna här hormongrejer som man stoppar in i väggen för att de ska bli lite lugnare. Till exempel man har fått en ny katt i familjen eller om det händer så skulle det här kunna vara ett alternativ, tror du? Det tror jag. Sen ska jag ju säga att den här studien, den vetenskapliga studien, är väl lite sisådär. Man skulle vilja faktiskt forska lite mer. Man kan ju se hur pass stressade katter genom att ta salivprov och mäta mängden stresshormon i saliven. Mm. Och om man skulle visa att stressen går ner hos katter genom att lyssna på den här musiken, då har man ju ett otvetydigt bevis att det fungerar. Nu tycker jag att den här studien tittar bara på beteende, fick välja mellan människa och kattmusik. Ja, men som sagt, det skadar inte. Så jag tycker definitivt att man ska pröva om man har oroliga katter där hemma. Men katter och hundar tror jag, precis som vi, tröttnar om man hör på samma musik dagarna i ända. Mm. Så det var någon studie av hundar där man hade samma musik mellan 10 på morgonen och 4:30 på eftermiddagen. Och efter 2 dygn var hundarna spattiga av den här musiken. Ja. För att det blir för mycket. Det är precis som vi. Vi kan inte lyssna på samma musik om och om igen. Så att om man sätter på musiken när man går hemifrån och katterna lämnar ensam hemma, så ska man se till att katterna har möjlighet att komma undan i något rum och slippa lyssna på musiken. Men det är naturens eget stopp för allt som är njutbart. Överkonsumtion av allting. Ja. Ja. En stek är jättegod med 20 stekar. Mm. Är också jättegoda, men 200 000 stekar är jättegoda. Nej, det är lite för mycket. Ja, vi ska nämligen prata om stekar nu. Och köttet, så. Men vad intressant. Tack snälla för att du kom hit och upplyste oss. Och välkommen tillbaka med nya i kattupptäckter. Mm. Tack. Mm.